Ja, då står jag här med backen Kasper Lindqvist efter Borlänges 2-0-seger hemma mot Forshaga här på onsdagskvällen. Kasper, tredje raka nollan håller ni här i 2-0-seger mot Forshaga. Vilket försvarsspel ni har byggt upp så här tidigt på säsongen. Ja, det är skönt. Det är någonting som vi har tränat på mycket nu det senaste. Så det är skönt att det sitter. Ja, Edström stod idag, fick hålla nollan, har fått hålla nollan två matcher här och sen Viktor Eriksson höll nollan mot Grums. Idag blev det inte lika många mål framåt som de tidigare matcherna, men ändå en stabil seger, eller hur ser du själv på matchen idag? Ja, jag tycker vi skapar chanser för att göra mer än två mål idag, absolut. Jag tycker vi börjar matchen riktigt bra i första perioden och sätter verkligen ton där. Det kunde blivit mer än 2-0 idag. Ja, första perioden var ju ren och skär dominans, var 19-1 skott. Sen tryckte Forshaga upp spelet igen här i andra och tredje och skapade lite mer. Kom spelet av sig lite från ena sida, eller vad säger du? Nej, jag tror det var mer. De drog ut lite folk och då kom inte vi lika tajta i mittstånd mellan backar och forward. Så det var väl nog det som gjorde att de fick lite kontringar där, men vi håller nollan ändå och jag tycker vi gör en bra match. Ja, man kan inte klaga så mycket när man vinner och håller nollan. 1-0 målet gör ju Kaiser. En riktig skön passning från dig där. Såg han i ögonvrån? Nej, men han kom upp bra från hörnet och hittade en yta som jag lyckades nå han på. Så det var väl lite mer än så. Det var kul och skönt att den gick fram och att vi gjorde mål. Ja, det var ju en veckas speluppehåll nu här inför idag och nu är det väl lite så här matchande igen med två matcher i veckan och nu på lördag blir det en kanske lite tuffare match. Det är Mariestad borta, en rolig match att spela. Vad säger du om den inför lördagen här? Nej, men såklart. Mariestad brukar ha bra med folk på läktaren och en lördagsmatch så det blir nog jättebra tryck där nere och jag ser fram emot det. Vad blir nycklarna för en till seger här och dryga ut serieledningen? Nej, det är väl en klyscha, men vi är väl bara fortsätta med det som vi gjort bra hittills. Ha en hög och bra press över hela banan. Så hoppas vi att det ska gå vägen. Får önska lycka till på lördag. Stort grattis till dagens seger. Ja, tack så mycket.